Ni får gärna klappa, Gabriel. Ja. Äntligen. Här är det bästa med podd. Vill du att vi gör det en gång till, eller? Ja, och en. Okej. Tack för det. Men du, ska vi börja i det som alla egentligen undrar? Hur kan man bli rik på AI som investerare? Herregud. Då skulle man ha investerat för 5 år sedan. Så är det alltid. Så är det alltid. Vadå, är det kört nu? Nej, men det kan vi prata om. Ja. Mm. Det här är alltså Judith Wolst. Och detta är Börsur. Och det är Gabriel Mellqvist. Och nu kör vi. Och Henrik Mittelman heter jag. Och nu kör vi. Jag kände att Henrik började i ett helt annat ämne än vad jag trodde att vi skulle prata om. Och kanske vad du trodde också, Judith. Väldigt roligt att ha det här i alla fall. Så kul att vara här. Aktuell med en ny bok. Ja, snart. Som man inte behöver läsa om man prenumererar på Finansmagasinet, väl? För en del teman återkommer, vilket jag tycker är positivt. Ja, jag har liksom testat. Boken handlar en del om pingviner och pingvineffekten. Och den testade jag faktiskt som en kolumn i höstas. Så att absolut. Och det föll i god jord, skulle jag säga. Så att då blev det en tydlig tråd i boken, det här med pingviner. Judith Wolst, AI-guru, föreläsare, ängelinvesterare, författare. Jag vill prata om pingviner. Och framtidig är hon också. Det heter boken. Ja, precis. Hur är man om man är framtidig? Framtidig är ju då ett begrepp som hela min bok har handlat om. Men jag hade så svårt att sätta en titel på boken. Och så fick jag hjälp av förlaget som kläckte det. Och då kändes det så självklart. Ja, det är så klart. Och det handlar om 2 saker. Dels så handlar det om att tänka annorlunda kring framtiden när vi lever i den här otroligt komplexa och svårnavigerade världen där vi egentligen inte har en aning om hur morgondagen ser ut. Men också om att agera för att vara med och forma framtiden. Så det är både ett mindset och att också vara med och skapa förändring. För samtidigt som väldigt mycket saker känns svåra, hopplösa, så har vi å andra sidan aldrig haft så stora möjligheter att skapa förändring som idag. Mycket tack vare teknik som finns tillgängliga på ett helt annat sätt. För du har ett visst intresse av att rädda världen också. Exakt. Någonstans där så föddes jag, tror jag, med en sån ambition. Och jag har jobbat med tech i 20 år. Och nu är jag så glad att tech och hållbarhet har närmat sig varandra. Och tech kan ju också användas inom hälsa, den typen av stora samhällsutmaningar som vi står inför. Så äntligen kan mitt nördiga intresse för tekniken faktiskt gifta sig med omställning på riktigt. Så att det är det boken handlar om. Dels hur vi kan blicka mot framtiden, vad som väntar runt hörnet. Det är mycket AI såklart i boken. Men också hur vi kan använda den här superkraften som tekniken ger oss för helt nya saker. Jag tänkte, jag har en målbild med den här diskussionen. Du ska lugna min AI-ångest lite grann, för den är stor och den är betydande. Men, och jag vill lära mig hur vi ska tjäna pengar. Ja. Men det är ditt mål. Men, och så vill jag prata om pingviner som du beskriver som ett värmebevarande kollektiv på isflaket. Man vill inte dyka ner i det kalla vattnet. Någon gör det och den pingvinen är framtidig, antar jag. Precis. Det är häftigt med pingviner, för jag har ju gillar ju naturklipp och sådär, men ofta sker det så i pingvinflockar att de står där vid isen. De är ju väldigt kollektiv art, så de hänger ihop. Det är lite obehagligt, tycker jag. Du tycker det? Jag tycker det mest är lite fint. Det verkar mysigt. Ja, men om alla hoppar i samtidigt. Alltså då tänker man ju på liksom fascistoida rörelser. Ja, och du sådär. tänker så. Jag ser det med... Fascism. Jag ser det som ett tecken på, eller men som en metafor för förändring. För en hoppar ofta i och så händer ingenting. De andra pingvinerna står och tittar, blir den uppäten av en späckhuggare, överlever den och sen när den kommer upp, då vågar nästa hoppa i och sen så sker det en ketchup-effekt att pingvinerna hoppar i och så sker det förändring. Och det är ofta så som det händer med förändring överlag. Man brukar ju måla upp det som en normal fördelningskurva. Att vi har de tidiga användarna, de som vågar hoppa på en ny idé, en ny teknik, vad det nu är för någonting. Och sen så kommer sakta men säkert tidig medelklick, om man säger. Och sen följer resten med. Så att vi behöver pingviner för att skapa en rörelse.
Vi ska återkomma till siffran 37 i ett annat sammanhang. Men jag ser mig själv som pingvin nummer 37. Jag vill inte vara först och inte näst först. För det är min fråga, jag har ju med mig en pingvin till er. Jag vet att ni har en dalahäst, Ja. så nu får ju då dalahästen sällskap av en liten pingvin. Så jag undrar lite, är ni ofta tidiga på saker? Vill ni vara med och driva förändring? Eller? Han vill det. Alldeles för tidig hela tiden. Och Alldeles för tidig. jag tycker att man slösar bort mycket tid på fel grejer när man är tidig. Och jag har sett det på jobbet, på redaktioner, att man liksom vill vara tidig med nya trender inom digital publicering eller inom AI. Lägger ner jättemycket pengar och så får man fram någonting ganska dåligt. Det är klokare att vänta tills andra har tagit reda på vad som faktiskt fungerar. Under tiden, ja. Vi hoppar på något nytt spännande, vi tar någon ny teknik och så lär vi oss av den. Eller vad är rätt svar? Nej, alla behövs. Men jag hade gissat det här på er, för jag har ju lyssnat på er på det, jag tycker ni är toppen. Och vi hade nog gissat att ni har den typen av mindset båda två. Nej, men pingvinerna behövs jättemycket för att våga gå före. För det är ofta så det som händer med teknik. I början är den stelbent, den är dyr, den fungerar inte. Men så sker det en brytpunkt. För teknik utvecklas ofta jättelångsamt först. Och sen plötsligt så är AI redo. Plötsligt är solpaneler redo, eller vad det nu är för någonting. Och då går det väldigt, väldigt fort. Och helt plötsligt då så blir den också ekonomiskt lönsam på marknaden. För det är inte bara tekniken som blir bättre, utan priset går ner. Och det ser vi med de flesta avancerade teknologier, oavsett om det är hårdvara, miljöteknik eller i AI som bor i våra datorer, så går priset ofta ner dramatiskt. Och plötsligt då så är fler hoppar på. Men vi behöver de här tidiga användarna som vågar betta på de här knasiga sakerna. Och det är oavsett vilket område. Så att, jag skulle säga att vi fyller olika roller. Men den här boken handlar om pingviner som behövs för att vi ska använda teknik för det som världen behöver inom hållbarhet, hälsa, positiv förändring. Så även om det inte är jag så måste jag acceptera att de är viktiga. Pingvin nummer 1 är viktig. Ja, vi behöver dem också. Och sen behöver ju då sådana som du inte motarbeta pingvinen utan heja på dem. Även om du kanske inte hoppar i så behövs ju alla roller. Att, toppen Henrik, kör på. Men det brukar jag säga till pingvin nummer 1. Jag står bakom dig. Långt bakom. Underbart. Som nummer 37. men om man översätter detta till börsen, eftersom vi heter Börssurr och vi surrar om börsen. Ja. Om du tänker liksom, vi tar Sverige, svensk ekonomi. Du kommer från Småland. Ja. Vilket fantastiskt landskap. Inte bara vackert utan också otroligt framgångsrikt vad gäller industri. Vem är vinnaren här? Du behöver inte säga ett enskilt namn om du inte vill. Men vilka sektorer är det som kommer att dra mest nytta av den AI-revolution som vi är mitt inne i? Det är ju den största frågan och jag tror att vi kommer att bli förvånade vad AI kommer göra de kommande 1-10 åren. Vi är så vana vid att AI handlar om allt digitalt och i det första skedet så har det handlat om AI-fiering av alla digitala branscher. Mediebranschen är digital, den kan AI-fieras. Vi kan prata om finans, är ju en typisk sån, det är bara ettor och nollor och analyser. Såklart att den typen av branscher har varit först ut. Men det som händer nu är att AI går in i den fysiska världen, i biologin och materialen. Så att till exempel bredvid mig på min arbetsplats har jag en kille som heter Martin. Han sitter och vibe-kodar molekyler. Vi är vana vid att man kan vibe-koda sajter, det vill säga på ren svenska och engelska berätta vilken sajt man vill ha och sen är det AI som programmerar. Men nu har vi kommit in i en fas där AI också förstår den biologiska och fysiska världen. Så vi har en helt annan typ av acceleration när det kommer till nya molekyler, biologiska lösningar. Så läkemedelsföretagen är ett sånt tydligt exempel där läkemedelsinnovation idag är AI-driven. Så de läkemedelsbolag som har varit snabba är ju de som då antar jag kommer att vinna. Men nu gäller det också för till exempel bolag som bygger fysiska saker. Det kan handla om klassisk industri. Vad händer när vi kan faktiskt utveckla nya material med hjälp av AI? Otroligt fascinerande. Verkligen. Ja, så vi snackar, om vi är kvar i Småland, vi snackar liksom Husqvarna. Ja, men kanske. Ja. Där jag kommer ifrån är väldigt mycket husindustrier. Alltså man bygger hus. Trä kommer ju kanske inte då AI-fieras eftersom det vi behöver liksom. Men däremot andra... Man kan få lite mer snabbväxande träd då. Ja. Och de andra materialen. Nu höll jag till exempel på att bygga ett hus själv, sommarhus, så det är inte
så avancerat. Och cement står för 8% av utsläppen till exempel. Nu kan AI hjälpa till att utveckla nya typer av metoder och bland annat en av de ängelinvesteringarna jag själv har gjort är i ett alternativt cementbolag där man plockar koldioxid från luften, man mineraliserar det så att cementet lagrar koldioxid. Så det är ett bindemedel som blir en klimathjälte egentligen. Och där används också AI för att optimera processen. Hur kan vi få in ännu mer koldioxid i den här väldigt icke-digitala processen egentligen. Så det tror jag blir nästa våg. Så de bolagen som jobbar med material, vilka är på tårna där och faktiskt se till att dra nytta av nästa AI-våg. Så vi får en ny liksom, Thule-talkbox i något helt nytt material. Tänker det, yes. AI-vibe-kodat. Exakt. Samma fråga omformulerad då. Hur blir Småland och Sverige vinnare på allt det här? När jag och Henrik pratade för något år sedan om AI, då brukade jag brukar förklara AI som en tårta, att det finns olika lager. Nu är ju vi nya Silicon Valhalla. Jag vet inte om ni har pratat om det begreppet i börssurr, men det pratas ju om att vi är nya Silicon Valley när det kommer till att vi bygger Lovable och alla de här bolagen kommer från Sverige. Det är översta lagret, det är tillämpningarna. Där är Sverige jätteduktiga. Och här har ju offentlig sektor även börjat vakna till liv. Där vi ligger långt efter, det är i infrastrukturen. Vi behöver ju också enorma möjligheter att kunna processa datan i form av datacenter och den biten. Var lagras datan i molnet? Det har börjat hända saker där. Där har vi ett gäng svenska bolag som försöker då komma ikapp. Men där vi ligger brutalt efter, det är att utveckla själva intelligensen. Det vi kallar för LLM eller stora språkmodeller. Och det som Google och OpenAI och Anthropic och de utvecklar. Och det är svindyrt, kräver enorma mängder data. Och egentligen så länge vi är beroende av någon annans intelligens så är vi också sårbara. För att vi är beroende av de här amerikanska bolagen. Exakt. Så många av de AI-tjänsterna som du använder, även om det så lånar man in intelligensen någonstans ifrån. Och i Europa har vi bara franska Mistral, men de skulle jag säga ligger efter. Så att det är väl där jag känner att Europa bör steppa upp att bygga egen intelligens. Egen infrastruktur för artificiell intelligens. Både hårdvaran så att vi kan träna modellerna, men också de här algoritmerna och bygga själva AI-intelligensen. För nu är det så att vi lånar amerikansk AI framförallt. Kinesisk AI finns ju också, de är superduktiga. Så det är amerikanerna och kineserna som bygger egna intelligenser. Men skulle de vilja stänga av allting så finns det ju i teorin en sån möjlighet. Hur använder du själv AI i vardagen? Hela tiden. Vad använder jag det inte till? Mycket bollplank. Nu har jag skrivit en bok så jag har aktat mig stenhårt för att inte använda AI i skrivandet. Men bolla väldigt mycket idéer. Gud vad man är trött på alla dessa krönikor som är AI-skrivna. Alltså man kan se det, man kan lukta det. Alltså vi kan prata om det efteråt. Men alltså det finns allt för många krönikor som är skrivna av AI. Jag håller med. Prata mer om det autentiska då, och behovet av det riktigt mänskliga i en AI-fierad värld. För nu avbröt jag från en tidigare fråga. Nej, men det är jag håller med. Vad känner ni i det? Du reagerar stenhårt mot AI när det där krönika. Det säger ju någonting väldigt... Ja, men man kan kasta, som van krönikör, eftersom jag ändå har skrivit 1000 krönikor nu, kan jag titta på en krönika och säga, okej. Det där språket, det här fluffiga som är utan någon mening. Det låter snyggt, men det finns ingen mening. Det är bara liksom dravel. Men det fanns ju dravel innan AI. Jo, det fanns noterat det. Men jag tänker lite på det som du var inne på, Gabba, så att det autentiska kanske blir ännu bättre. Det skriver ju faktiskt lite om... Ja, och det är många som... Jag gillar ju då tv-program, eller vad heter radioprogrammet och podden Spanarna. Där tycker jag det ofta börjar spanas om det här, att skavet. Vi är så trötta på det här. Nu börjar vi uppskatta det som är trasigt, lite skevt. Keramik som är handgjort. Fester som inte är perfekta. Att vi har börjat redan reagera mot det här. Jag håller med dig. LinkedIn är ju outhärdligt just nu. Och vissa krönikor. Det är inte på riktigt. Nej. Men lite sådär om man skulle göra liknelse till vinets värld. Det är på något sätt som att allting kommer nu i en perfekt box med någon sån här... Liksom... Det finns på flaska också. Jo, men vänta lite. Liksom ett vin som är framtaget för en viss stereotyp som accepterar exakt detta. Men det skaver ingenstans. Det finns ingen bottensats. Det finns ingen struktur. Det finns ingenting. Det är bara liksom
Okej. Ja, men du berättade tidigare att du liksom är helt besatt av ditt kaffe. Mm. Du dricker inte vanligt snutkaffe som vi andra liksom. Jag måste tillägga, jag är snobb på ett område. Jag tror inte jag är snobb på något annat. Och det är kaffe. Det ska vara bra italiensk cappuccino på morgonen eller espresso. Och då är jag jättenöjd. Jag dricker inte vanligt brygg, tyvärr. Det är lite omständigt, men värt det på något vis. Men förlåt min långa utläggning där. Tillbaka till ditt AI-användande. Du använder AI som bollplank. Ja, jag jobbar ju med AI, så att, jag läser ju enormt mycket av vad som händer. Men jag tycker att man får en förståelse först när man testar. Så att jag sitter och testar väldigt mycket. Bygger små saker och bygger små verktyg. Effektiviserar mina egna processer. Har byggt ett verktyg för att omvärldsspana till exempel. Så att jag har koll på vad som händer. Så att det blir lättare för mig. Jag bygger massa saker. Och tycker att det är jättekul. Jag är ju nörd i grunden. Jag är visserligen utbildad ekonom, men har inte jobbat som det. Lunds universitet. Yes box. Ja. Men har inte jobbat med det, så att jag kan nog knappast kalla mig ekonom. Utan jag är nörd. Ja. Men du, vilken AI-app ska våra lyssnare och tittare använda sig av? Jag tycker just nu att min favorit är Anthropics tjänst Claude. Både för att jag tycker att den är mer kanske etisk. Jag rimmar mer med kanske deras filosofi, så att det är en värderingsfråga dels. Men framförallt för att de har Claude Code som ett väldigt spännande verktyg. Och den är lite avancerad, för då ger man sig in i någonting som handlar om terminalen. Det ser verkligen ut som att du sitter och liksom programmerar. Men det är en häftig grej. Har man tid att lära sig Claude Code, då är det en väldigt rolig resa. Men bara deras helt vanliga motsvarigheten till ChatGPT är ju toppen. Men det finns massa olika, och jag har flera olika AI-tjänster för att ha koll på de olika. De är lite bra på olika saker och sådär. Om man vill, som jag, inte kan något, har varit motsträvig, men nu börjar det bli dags för nummer 37 att dyka ner. Ja. Det blir 37 Hur går man tillväga enklast? Kan man anta att man kan använda en AI för att skapa en grundkurs på något sätt? Absolut. Du registrerar dig bara på Claude och så skapar du ett konto där. Och så börjar du skriva om allt möjligt och ställ frågan. Vad borde jag jobbar med det här, jag är intresserad av det här. Hur använder jag dig bäst? Och så börjar du med det. Och sen finns det ju enormt mycket väldigt pedagogiskt material på YouTube där man kan steg för steg få hjälp att komma igång om man vill göra något lite mer avancerat. Så att egentligen så är även YouTube min bästa go-to när jag vill testa något nytt och installera någonting om jag stöter på problem. Men sen ställer jag frågorna till AI. Jag gör skärmdumpar på sånt som inte funkar och så skickar jag in den och säger varför funkar inte det här om jag gör något avancerat. Så kan den titta på bilden, du måste ändra den här inställningen. Så även jag kan ju bygga avancerade tekniska saker, även att jag bara kan lite kod, inte så mycket. Så att jag kan ju bygga appar och affärssystem och dashboards och allt sånt där. Och det kan ni också. Men jag tänker att om man har blivit kompis med till exempel ChatGPT som var tidigt för oss amatörer, då har ju den lärt känna en så bra nu efter några år. Så att vara otrogen med en annan app känns ju fel. För nu vet den ju liksom, ja men du frågade ju om det där födelsemärket på axeln för 2 månader sedan. Och så vidare. Men det vet ju inte Claude. Nej. Testa och byt. Jag upplever inte att det är så smärtsamt. Okay. Faktiskt. Och om jag vill bolla idéer kring kröniker till exempel. Då skulle jag bara kunna... Jag har låtit en AI till exempel plocka ner alla mina kröniker. Så jag har ett dokument som AI har bara plockat och sammanställt. Då kan jag ladda upp det dokumentet. Här är mina tidigare kröniker. Nu förstår du vilket ämne jag skriver på. Ge mig 10 uppslag på spännande saker jag skulle kunna skriva om. Sen kan jag göra så att jag ber den skriva krönikerna. Men då blir det ju så som du säger. Då blir det boxvin. Inte bra. Nej. Ljummet boxvin. Ljummet boxvin. Ja. Roligt att du tog upp spanarna. Du har nämnt någon gång, du har talat dig varm om samtalet utan agenda, som apropå det autentiska. Ja, det tycker jag. Och det är väl er expertis? Ja, vi har ingen agenda. Nej. Det har ni, men det upplevs väldigt spontant. Ja, men vi har ju olika manus. Så vi samkör. Vi började ambitiöst med att försöka få ihop ett gemensamt manus. Men nu har vi 2 olika manus. Men får jag fråga då, för ni är ju experter på börsen. Jag tittar ju mer på långsiktiga trender och ängelinvesterarperspektiv och sådär. Men vad ser ni att AI kommer innebära? Vad kan jag lära mig av er?
1000 saker. En är ju att det skapar... Jag nämnde tidigare att jag vill att du ska få mig att sluta vara rädd för AI. Börsen är ju just nu väldigt rädd för AI. Du har ju skickat ner en hel mjukvarusektor och ett tag innan det blev krig och vi började fokusera på det så var det ju nästan varje dag en ny sektor som skulle bli AI-mosad och handlas ner. Så just nu har ju AI en väldigt, väldigt stor börseffekt och en ganska irrationell och överdriven sån. Så jag tror att man skulle kunna med en viss AI-kunskap hoppa på felprissättningar som är överdrivna. Till exempel när alla mjukvarubolag handlas ner, försöka göra en analys av vilka som kanske inte kommer att raderas ut och vara med på studsen tillbaka. Så det är väl en kortsiktig reaktion. Långsiktigt så kommer det att få väldigt stor påverkan på enormt många bolag. Vi har ju reagerat lite på att konsulterna som ses som AI-dödade, till exempel antar Boston Consulting Group och McKinsey, de är inte i och för sig inte börsnoterade själva, men många av de här bolagen som ska bli AI-dödade just nu tjänar extra mycket pengar för de hjälper andra att implementera AI. Så ofta oväntade och motsatseffekter kanske än vad man kan tro. Ja, och jag menar, den initiala reaktionen på AI-revolutionen, det var ju att man lyfte värdet på Nvidia och så vidare. Toppen för dem, grattis till alla som var med. Och sen lite offsprings i Europa och så. Nästa steg kanske är det som du är inne på, alltså industrin. Vi har ju skojat lite i podden om att kanske är AI-vinnaren det lilla industribolaget i Solna. Och det verkar ju ligga lite i det du är inne på. Japp. Allt fysiskt vi kan ta på. Ja. Så att jag tror att det ni pratar om mjukvaruutveckling, det har vi kommit till en fas nu där bolag själva kan bygga sina egna digitala system och slipper köpa in från de här stora techjättarna och sådär. Så det är ena sidan. Så att jag tror att de som äger de här grundmodellerna vi pratar om, de som har utvecklat intelligensen, de kommer ju ha en otrolig makt och förmodligen tjäna väldigt mycket pengar framåt. Och sen har du de här SaaS-bolagen som vi kallar dem för, de som bygger gränssnitt mot kunderna. En hel del sådana kommer försvinna ifall de inte sitter på någon annan tillgång som är unik. Så det är lite svajigt. Men jag tror att de stora vinnarna är väldigt traditionella bolag som gör traditionella saker. För där, om vi då samtidigt som vi har en AI-revolution så har vi också en grön omställning som just nu är på paus tyvärr. Men vi behöver ju inse att Moder Jord är våran boss. Vi kommer behöva ställa om. Och då kan AI kliva in för att göra industrier mer cirkulära, mer hållbara, nya typer av material, utveckla till exempel nya typer av batterier. Microsoft använde en av sina stora AI-modeller för att kläcka ur sig 32 miljoner nya kandidater för batterier. Aha. En av de kandidaterna fick ner litiumanvändningen med 70% till exempel. Men vi ser också helt nya typer av ämnen som kan användas i batterier som AI då föreslår. Så att jag tror att innovationstakten när det kommer till batterier till exempel kommer öka rejält för att AI hjälper oss att eskalera den. Och där är jag hoppfull just inom grön omställning. För solpaneler kommer bli ännu mer effektiva, mer prisvärda, batterier, allt inom den gröna omställningen. Vi ser att AI används för att optimera vätgasproduktion, för att samma sak där. Enorma möjligheter. Och sen har vi också en rädsla hos mig, för att det finns massa baksidor också. Men kopplat till hållbarhet, om vi gifter AI med industri och grön omställning så tror jag att det finns enorma vinningar. Så rädslan är befogad. Det jag är rädd för arbetsmarknaden och vad människorna ska hålla på med hela dagarna till exempel. Men det finns också enorma möjligheter. Det är det grundbudskapet. Ja, så skulle jag säga. Jag är också orolig för arbetsmarknaden, meningen med våra liv. Vad ska vi göra hela dagarna? Demokratin, vad händer när AI vet mer om dig, Henrik, för att du har berättat allting. Och då börjar du ifrågasätta din egen förmåga att rösta i ett val eller tycka saker. Vad händer när vi överlåter för mycket? Man kör in det inför valet i september. Vilket parti, du känner ju mig. Vilket parti ska jag rösta på? Ja, och vad händer då när det blir inom allt? Vilka blir vi då? Det finns mycket sådana saker. Och också missbruk av det. Vi ser det inom militären, övervakning. Det finns massa baksidor med det. Du skriver om gröna svanar återkommande och det antar jag är just den positiva miljöpåverkan som tekniken kan bli. Det är en grön svan, alltså en överraskande, oväntad men bra händelse. Precis, det är mycket djur i min och fåglar i min bok. Svarta svanar har ju alla koll på, framförallt som lyssnar på den här podden. Ja, men vi tycker om de gröna. Ja, så de svarta kommer ju ofta med förödelse. Ja. Medan gröna svanar, det är då
möjligheten när vi förenar teknik med samhällsnytta, ofta inom klimat eller hälsa och sådär. Att vi kan använda teknik och för klimatomställning för att då bygga upp nya gröna svanar som över tid blir mycket bättre än det traditionella och är mer hållbart. Och solpaneler är ett typiskt sånt historiskt exempel som har gått ner med, priset för solpaneler har gått ner med 90% de senaste 10 åren. Så det är totalt rasat. Varför ser vi inte mer av dem? Av solpanelerna? Ja, vi behöver ju andra energikällor också som balanserar upp. Men i andra, alltså Kina, Indien, den typen av länder ser vi det kanske tydligare än vad vi gör. Här ser vi det lite på grannens tak. Ja, exakt. De är ganska fula fortfarande. Jag tror pingvin nummer 37 köper solpaneler när de är helt transparenta. Okej. Men det är ändå lustigt. Jag kommer ihåg när min pappa i början av 80-talet kom hem från en resa i Japan och hade köpt med sig en sån liten miniräknare till mig. Det var ju med en sån här liten solpanel. Wow. Och det är ju 40 år sedan. Liksom. Han var en pingvin. Han var pingvin. Tidig pingvin. Han är en tidig pingvin. Han är faktiskt forskare inom medicin. Han håller på jättemycket med AI. Han delar nog din optimism vad gäller liksom hälso- och sjukvård och AI. Men hälso- och sjukvård, material. Hälso- och sjukvård, material, hållbarhet och till viss del utbildning tror jag kommer gynnas jättemycket av AI. Därför att vi kommer kunna skräddarsy utbildningen. Att man får då hjälp som elev att få en hand att hålla i. Om vi använder det till det. Sen å andra sidan blir det massa andra utmaningar för att om jobben försvinner, ni förstår. Men det finns tydliga områden och sektorer som jag tror är vinnare. Jag protesterar. Bra. Jag tycker att mina ungars skola har digitaliserats för mycket. Min 12-åring sitter med datorn hela tiden. Jag tror väldigt mycket att man ska göra som du, skriva ner saker för hand och använda traditionell utbildning. Jag tror att det var nyttigt att tvingas lära sig väldigt mycket och att digitalisering ofta förstör mer än vad det hjälper utbildning. Det är en vag grundkonservativ känsla som jag har. Hur orolig ska jag vara för att vi inte blir hjälpta utbildningsmässigt? Jag håller med dig att skärmarna och framförallt sociala medier har ju sabbat för våra barn. Jag har en 14-åring dotter och enda fighten hemma är ju hur mycket hon ska få spendera på sina olika appar. Och jag är hårdast av alla föräldrar tror jag. Så hon är arg på mig konstant. Men du ska inte ersätta det mänskliga lärarmötet och jag tror också vi behöver anteckna lite för hand ibland. Men jag tror att när du inte är i klassrummet och du som elev behöver hjälp hemma att faktiskt förstå någonting så kan en AI vara ditt bollplank och hjälpa dig att faktiskt gå igenom de här matteuppgifterna eller skräddarsy inlärning för just dig. Men jag tror vi behöver mer av det mänskliga, mer av det här som vi gör, sitter och samtalar, men att AI får vara vid sidan av och framförallt hjälpa kanske personer som inte har tillgång till så bra utbildning som vi har i Sverige att komma på banan för att lära sig saker. Så jag tror att kostnader för utbildningen kommer gå ner jättemycket och bli mycket mer tillgänglig. Men sen är det ju vi som måste se till att det används rätt, både i skola och generellt. Men när vi får liksom luditutbrytningar som börjar leva som amish-folket fast inte av religiösa skäl utan att det här skapar en längtan till det traditionella och att man väljer. Kanske ett bostadsområde i Solna där det inte finns någon el, vad vet jag? Tack tillbaka. Men det kanske knyter an till längtan efter det operfekta. Men kanske, för jag tror att jag är väldigt mycket både och. Jag är all in digitalt i vissa sammanhang. Men jag är väldigt hård med att bort med alla skärmar när vi inte har skärm. Så att det ska inte vara några mobiler på köksbordet. Förlåt, jag vänder den här upp och ner nu. Nej, du får gärna ha det. Jag har inget köksbord. Men alltså, hälso- och sjukvård och sen så har vi då material. Och det kan vara material som vi inte riktigt anar idag då. Men samtidigt, Gabbe, du berättade i podden för någon vecka sedan om du hade träffat på ett par personer i Södertälje som hade gjort någon egen transkriberingsapp eller vad det var. De bjöd mig på Aid-middag i lördags för övrigt. Ja, okej. Trevligt. Men det är ju ett par begåvade människor, men på ett par dagar har de trollat fram en egen mjukvara för transkribering. Och förstör rejält för ett par andra bolag. Som man liksom, hade man haft lite otur hade man varit investerad i det bolaget. Vars affärsidé har helt försvunnit. Liksom. Hur ska vi undvika det där? Det kommer vara popcorn på marknaden tror jag. För nu när vem som helst kan bygga vad som helst så kommer det vara massa olika saker som byggs. Och vem som blir vinnare på lång sikt, det är helt omöjligt att veta. Så du frågade innan vi satte igång, hur ska man bli rik på AI? Ja, men då skulle man ha investerat för 5 eller 10 år sedan. Var mitt svar ju. Men det är klart att man kan
titta på kloka investeringar idag. Men då hade jag gett mig in i branscher och områden där AI ännu inte har börjat skapa förändring. Och då är det den fysiska världen i att satsa på nya unicorns inom AI är ju jättesvårt. Och omöjligt i princip. Men det är så mycket som kan förstöras. Alltså jag tänker tillbaka till de här transkriberingsappen. Liksom. Jag tror det finns ett par sådana jättefina bolag i Sverige till exempel. Vars affärsidé nästan har försvunnit. Eftersom man inte kan ta 500 spänn i månaden för den här tjänsten. Liksom. Men och det vill man ju undvika. För, liksom om vi tar den vinkeln istället. Alltså om man är lite mer gabbe, lite mer pessimistisk, vad är det man ska undvika? Får jag svara på frågan? Jag vet att jag inte är gäst här, men kan det inte bli så att de gamla, de som skulle bli dödade, är de som är starka? För det finns 1000 olika utbytbara produkter. Varenda människa har den mjukvaran i sin källare. Det blir svårt att välja, det finns för mycket. Då går man till den man har en relation till, som man är van vid. Och de köper upp de bästa uppkomlingarna. Så allting blir precis som det alltid har varit efter den här stora revolutionen. Vad tror du om den teorin? Ja, men kanske. Intressant, jag behöver nog smälta den lite. Men Microsoft köper upp allt smått inom den världen. Ja, eller Adobe. De skulle bli AI-dödade av alla utmanare. Man orkar inte. Det finns 40 olika alternativ. Jag går till den jag alltid har gått till och de istället förvärvar de vassaste konkurrenterna. Och så förändras inte så mycket. Och i läkemedelsbranschen så blir det då Eli Lilly som är störst av alla. De köper upp alla. Där är det ju så att stora bolag, förlåt att jag pratar så mycket, så stora bolag liksom mer ägarbolag och inte uppfinner så mycket själv, så köper de innovationen som kommer nerifrån. Det är ett jättetroligt spår. Och man pratar mycket om vinnaren tar allt inom teknik. Och förra vågen med sociala medier så var det ju vinnaren tar allt i form av att en app tog ett område. Facebook blev appen för våra sociala kontakter. Twitter blev det för det korta samtalet. Instagram för det bildbaserade. Och samma sak lite ser vi inom AI, att den som utvecklar den smartaste intelligensen kommer vara den som då får den största makten och den som de flesta väljer. Så att, och då ser vi då ett fåtal techföretag. Man pratar om Big Nine och det finns massa olika då teorier kring. Så att det finns också en risk då att de mäktiga techbolagen blir ännu mäktigare och det är de som då bygger upp de starkaste intelligenserna. Och det är här då Europa ligger efter, som gör att min största oro kring våran då förmåga ligger. Det är själva grundbiten. Så att det är väldigt svårt att säga om utvecklingen. Jag tror också att det beror väldigt mycket på vilka val vi gör, vilken reglering som sätts in, hur mäktig man tillåts bli i det här racet. Jag blir väldigt hoppfull av den här diskussionen. Alltså gröna svanar, möjligheter till ett mer hållbart samhälle. Den gröna omställningen som är på paus just nu på grund av en orange kille i det Vita huset. Men vi vill ju leva hållbart också i bemärkelsen att vi ska hushålla med våra resurser på ett ekonomiskt klokt sätt. Och ekonomi står väl just för det, att hushålla med sina resurser. Liksom. Vi ska göra det effektivt. Vi kommer bli mer produktiva. Jag vet inte om Trump har pausat den utvecklingen så mycket. Många liksom förnybarsaktier har ju gått starkare. Nej, men samtidigt är ändå gröna skön i det att AI har ju skapat stort energianvändningsbehov och den här konflikten i Iran har ju liksom fått upp många nya ögon för behovet av olika energiformer åtminstone. Så ironiskt nog skulle man ju kunna tala om ett grön energisprång under Trumps tid. Det är kanske en helt annan diskussion. Men jag är inte lika pessimistisk just där. Men däremot är jag pessimistisk till allting annat. Som rör AI. Nej, men det har blivit solklart ju att grön omställning inte bara handlar om att vi ska rädda planeten, det vill säga oss själva, utan att det också handlar om säkerhet, geopolitiskt maktspel, att energi är makt. Så att det tursamt nog finns det ju andra drivkrafter som talar för att vi ska producera vår egen energi. Och då blir den ju grön om vi ska kontrollera den. Men du, tillbaka till arbetsmarknaden. Det finns ju en grupp människor som befarar att alla vi som jag drar inte in er i det träsket, men jag då som har fyllt 50, vi försvinner. För vi är hopplöst förlegade liksom. Och då blir man av med dem och sen så liksom på bekostnad av oss så kommer det in massor med smarta ungdomar som kan oifiera en arbetsplats. Eller så är det precis tvärtom. Att alla äldre finns kvar och de yngre har ingen chans att ta sig in.
Vilket team tillhör du? Nej, men jag tror att det mest problematiska är nog för unga. För att när vi anställdes så antar jag att vi blev anställda för sånt som inte var jätteavancerat eller meningsfullt. Utan man fick göra sina hundår och göra ganska mycket grovjobb som man själv kände jag är smartare än att göra det här hela dagarna. Men det gav ju oss någonting. Allt det här hårda arbetet att hands-on, göra analyser, samla in data, vad det nu har handlat om, har ju gjort att vi har byggt upp någon form av kompetens som nu bara sitter i ryggmärgen. Och om då som ung, om man drar ner på juniora jurister, om man drar ner på ekonomer som gör grundläggande analyser, för det gör AI. Det är väl min största oro. Sen finns det de som säger att nya jobb kommer skapas också, för det har alltid gjort så i historien. Ja, det har det ju. Absolut. Ja. Men vi har aldrig haft en kognitiv teknologi heller, så vi vet inte riktigt, tänker jag. Nej. Det kommer säkert skapas massvis av jobb, men jag vet inte heller hur många, och det går väl åsikterna isär, tycker jag. Men jag tror att arbetsmarknaden kommer förändras väldigt mycket, och jag tror inte att samhället kommer hänga med, så det kommer säkert bli en del kris i det. Jag vet inte vad er analys är. Du är mest orolig, låter det som. Ja, jag är orolig över meningslösheten i tillvaron om man inte är tvungen att arbeta. Och det är intressant att vi har gjort skiften från fysiskt arbete förut, men inte från det kognitiva på samma sätt. Jag undrar vart det ska ta sig själsligt och existentiellt. Verkligen. Men Henriks team brukar ju tyvärr få rätt, eller brukar ju få rätt. Människan löser ju problem, och människan skapar problem på ett konstruktivt sätt så att det blir nya arbetsuppgifter ofta. Vi får väl ta hand om varandra eller hitta på nya servicegrejer, vad vet jag. Hittills har det ju faktiskt varit så att, jag menar, ända sedan luditerna kastade träskor i spinnerimaskinerna, eller vad var det? Ja. Så har det ju faktiskt gått ganska hyggligt med produktivitet och anställning. Och det är inte så att det saknas problem för människan att försöka lösa. Det finns ju massa problem där ute som vi skulle kunna samlas kring för att lösa. Jag vet ett företag, de inom fintech, bankeri, sådär, de anställde en 25-åring direkt från en teknisk högskola eller systemveteri eller vad det var. Kom bara hit och AI-fiera oss. Och det har slagit väl ut. Alltså den lilla lönen som den här personen fick, det var en kostnad som var väl värd att ta. Men vad är ditt råd till bolag? Exakt det. Okay. För det händer någonting när vi blandar olika perspektiv, när vi bjuder in olika åldrar, men också bjuder in folk som är bekväma med tekniken och ser helt nya saker. Och en trend vi ser är att många techbolag varslar för att man behöver inte så mycket techpersoner. Så nu finns det ju det som var otroligt svårt att få tag på, bra programmerare, kanske kommer vara mindre svårt framåt. Så att jag tror att alla de här utvecklarna som är vana vid teknik och orädda kommer behöva gå in i alla typer av branscher, i olika roller. Men det kan också vara en 25-åring som bara bygger saker vid sidan av. Jag tror att det är underbart. För man börjar ofta det lilla, oavsett om man är då det här lilla industriföretaget i vilken ort i USA eller om man är en kommun, så behöver man börja med att men vi bygger något litet och så testar vi det. Wow, då lärde vi oss av det och så vågar vi ta nästa steg. Och helt plötsligt så har man kommit ganska långt och byggt ganska avancerade saker och börjat på den här AI-resan. Där så det lilla industribolaget i Solna ska anställa en 25-åring? Jag tycker det låter som en väldigt bra idé. Utan någon job description mer än att AI-fiera. Ja, och låta den personen vara med i diskussionen så att den förstår verksamheten. Så kan man bygga en sak i taget och så tror jag att man blir överraskad över. Det är jätteintressant. En variant på samma fråga då. Jag som orolig för småbarnsförälder, 9-12 år hemma. Vad ska jag göra för att hjälpa mina barn? Jag brottas också med det. Jag vet inte, men jag tror att det handlar väldigt mycket om att försöka hitta sitt driv. Att få barnen att uppmuntra dem att faktiskt utveckla det de själva har talang och intresse för. För jag tror att det är helt omöjligt för oss att sitta och veta vilken kompetens som behövs om 10 år. Vi har ingen aning. Så kanske sluta tro att det är så som när vi gick i skolan, utan jag tror att det här med egen energi och eget driv och lust kommer bli viktigare. Men också om man kan uppmuntra barnen att faktiskt börja testa lite AI och teknik och sådär. En fråga, nu har vi pratat mycket om din bok, men lite om dig. Du är Lunda ekonom. 2006 ska jag säga, började du i entreprenörsnära miljö att jobba med startupbolag och kreativa människor. Yeah. Jag tänker ju ofta att alla de här
typerna, pingvinerna nummer 1 eller vad vi ska kalla dem, ofta är lite annorlunda eller lite skadade eller lite knasiga eller lite diagnosiga. Stämmer det antagandet? Du behöver inte hitta några namn här. Jo, namn. Jo, men det tror jag verkligen. Och det kan man fundera på också. Alla pingviner är ju inte extrema entreprenörer eller sådär, utan det kan ju också vara helt vanliga personer som bara brukar vara sådana som testar saker tidigare än alla andra. Min bror till exempel när jag var liten, han satt och liksom byggde saker i källaren som ingen fattade vad det var, för att han var väldigt intresserad av teknik. Då var han en tidig pingvin inom det, men man kan också vara en tidig pingvin inom... Han jobbar med teknik också. Han gör det. Man kan ju vara tidig inom olika områden. Men ja, många som vågar gå före inom någonting kanske både är modiga och lite knäppa för att man är besatt av någonting. Och jag kan känna att jag är väldigt mycket en pingvin ibland i mina beteenden. Också för att jag är rastlös och kan inte låta bli, och hur svårt kan det vara och sådär. Så det finns nog kopplingar till diagnoser och allt sånt där, skulle jag gissa. Jag är rädd att AI kommer att bota de här diagnoserna och så kommer människan att bli mindre kreativ eftersom vi blir mindre avvikande från varandra. Ljummet boxvin igen. Exakt. Jaha, jag hoppas inte det. Det kanske blir tvärtom. Det kanske blir knasigare av AI och bättre. Jag vet inte. Vi får se. Det är jättespännande. Men att tänka utanför boxen behöver vi ju, och sådana som vågar hoppa. Och vi behöver sådana som du också som har förnuft och kanske står kvar på isflaket och säger att nej, men vänta lite nu. För vi behöver också reglering som är förnuftig och som inte hoppar i innan vi vet. Så att alla behövs i samhället och fyller olika roller. Pingvin 37 behövs. Tack. Pingvin 37 jobbar ju, eller kanske Pingvin 47 jobbar med reglering och övervakning på EU. I EU eller i den amerikanska, i Washington någonstans. Exakt. Kan du prata lite mer om det? Vi går ett mellanårsval till mötes i USA. Det verkar som att AI börjar bli lite av ett mål där för missnöjda politiker, och det finns en skepsis på båda sidor, ska vi säga. Mer allmänt, kommer det här att bli en stor regleringsfråga kommande år? Ja, jag tror att många medborgare kommer nog bli skeptiska rejält när det börjar drabba arbetsmarknaden, såklart. För då blir vi rädda och skeptiska till det nya. Och det är ju en naturlig reaktion. Så har det väl alltid varit, att när någonting går för snabbt och blir för genomgripande så är det jobbigt för oss. Så att det kommer definitivt bli en politisk fråga, tror jag. Och därför tror jag att det är viktigt också att vi skiljer på de olika sakerna. För att AI å ena sidan kan bli jätteproblematiskt. Å andra sidan är det precis det vi behöver för att bygga en framtid som håller och som faktiskt blir bättre. Men det är så lätt att plocka politiska poäng ju när folk blir drabbade och rädda och sådär. Så att garanterat. Och jag tror också att många teknikbolag kommer framställas som skurkarna och allt sånt där. Så att där behöver vi också skilja, tror jag, på de olika sakerna. Det var ju väldigt intressant. Var det för 3 veckor sedan Block aviserade att de skulle sparka 4 000 människor. Just det. Fast jag misstänker att det bara går dåligt för dem. De behöver sparka folk för att de är kassa. Men Block är som fintech, lite Klarna-ish. Sådär. Och det fascinerande där var ju att vdn aviserade detta och motiverade det med att AI har liksom gjort en del människor obsoleta. Det var inte på grund av lönsamhet, eller det kanske det var, det visade sig sen. Men det var inte liksom det stora argumentet. Sen kom ju Nordea förra veckan eller förrförra och aviserade avsked med 1500 personer. De sa inte uttryckligen liksom att de skulle sparka folk, men det ska reduceras personalstyrka. Så det börjar ju hända på riktigt med lönsamma bolag. Jag menar, Nordea är ju sällsynt lönsamt. Liksom. Läskigt. Ja, men det händer nu. Liksom. Det händer nu, verkligen. Jag tror det kommer att vara jättedramatiskt de närmaste 5 åren innan vi har hunnit förstå vad det här betyder och anpassa oss och bygga system runt säkerhetsnät. Och, Men då tänker man ju bank. Borde inte bank kunna AI-fieras ordentligt? Absolut. Det är ju bara digitala 1 och 0. Så att allting som har hela sin affär i sånt som är 1 och 0 kod. Definitivt. Om inte Pingvin 48 sätter stopp för genom regleringar, och banker är ju väldigt liksom regleringskänsliga. Ja, det är de. Men till exempel, vi kan ta, för ofta så tycker jag att det här med gröna svanar kan bli lite diffust. Nu har vi tagit solpanel och sånt där som ett exempel. Men till exempel en jättetraditionell bransch, mat och kött och sånt där. Det är vi vana vid att det ser ut på ett speciellt sätt. Kan det AI-fieras, tänker man då? Alltså vi vill inte att AI ska övervaka kossorna som går runt där. Men det som händer är också att AI
ökar innovationstakten kring helt andra saker. Och mat och framförallt köttindustrin står för över 10% av utsläppen. Så det är otroligt utsläppande bransch. Det är väldigt antibiotikaproblematiskt för man ger ju, ni vet, och det är knappast en etisk. De flesta djur mår inte jättebra. Nej. Men nu kommer det då parallellt där med odlat kött där man plockar en cell ifrån en kossa eller vad det nu är för någonting. Och så odlar man det i en tank ungefär som man brygger öl. Ungefär på samma sätt. Och det har ju funnits den här teknologin länge. Men det visar sig också att den följer teknikens spelregler i att det blir bara bättre och bättre och priset går ner. En odlad kötthamburgare för 5-10 år sedan var hutlöst dyrt. Nu är det inte det längre. Nej. Och där kommer också AI in och hela tiden optimerar. Så det vi kommer se är att AI med andra teknologier ger sig in i till exempel livsmedelsbranschen. Så att jag tror om 10 år så kommer det inte alls vara självklart att vi äter helt vanligt kött. Utan det kommer förmodligen till stor del vara odlat och där AI och teknik hjälper till att övervaka det och där en hel bransch ställs om. Och eftersom Sverige bara är till hälften självförsörjande på mat så behöver vi ju då nya sätt att tillverka maten av säkerhetsskäl men också av klimatskäl. Så att jag tror att det vi inte tänker på tror jag kommer också omvandlas. Inte bara på grund av AI men där AI blir en förstärkande kraft i det som redan är på gång. Det var väldigt hoppgivande. Eller hur? Ja men du skriver någonting om det i boken. Och där man liksom får bilden av att vi odlar grejer i vårt eget kök. Ja. En liksom burk som där du har liksom en ölburk där som brygger sig själv. Det är faktiskt och sen har vi köttet där. Det är faktiskt en framtidsscenario som är framtaget av Vinnova bland annat. Och Curve som är ett svenskt bolag som odlar kött. Och då tittade man på hur ser det ut 2040. Och då är ett scenario, men då har vi ungefär som en riskokare hemma. Att du har din egen köttmaskin där du då odlar dina celler ungefär som att vissa har surdegsbröd. Och så skördar du dem och så äter du då. Jag hade ju odlat väldigt mycket kräftor om jag hade fått bestämma till exempel. Ja. Exakt, ja. Så det är ett scenario. Men då har vi, alltså tillbaka till börsen och vår portfölj. Men det heter ändå börssurr det här, jag är intresserad av det. Och nu sitter vi här med världens expert. Vi ska äga hälso- och sjukvårdsaktier, vi ska äga banker. Vi ska äga hälso- och sjukvårdsaktier i de hälso- och sjukvårdsbolagen som satsar på AI. De andra kommer bli omsprungna. Ja, men om vi gör det enkelt för oss, om vi har en bred portfölj, en bred ETF med de största läkemedelsbolagen, kommer inte de bara köpa upp allting? Så kan det vara. Så vi har hälso- och sjukvård i någon form. Vi har bankaktier. Vi har industribolaget i Solna. Måste stackars Judith skriva under på det här? Det här är ju dina... Jag känner att det var lite... Nej, men det är liksom det är väl... Och sen ska man också röra sig in i enskilda bolag, små bolag, de som du hänger med. Du säger ju själv, du är ju en ängelinvesterare. Jag är jättedålig på börs, för jag är så ointresserad av den. Det jag gör är att försöka lista ut vilka områden tror jag totalt kommer förändras. Om 10 år, vad är det nya normala? Och då till exempel så har jag investerat i odlat kött för att jag tror att det är helt ohållbart. Dels finns det teknik för något annat som är bättre, billigare och mer etiskt och mycket mer hållbart. Jag tror att det är no-brain att vi behöver odlat kött också. Och då har jag investerat i det. Men det är ju ingenting som ger avkastning imorgon utan om 10-20 år. Eller 5. Så kommer någon av storspelarna i USA kommer på att det där bolaget som Judith har, det är liksom en föråldrad teknik och så blir det värt 0. Liksom. Ja, såklart. Det är jätteriskigt att bara investera. Det blir ofta 0. Får jag slänga ut ett par börsbolag där så att Henrik blir nöjd. Novonesis heter de numera väl och Aarhus Karlshamn AAK är ju 2 matförbättrare som jobbar mycket på enzym- och molekylnivå. Det låter ju som ett område där man skulle kunna omfamna AI, som får vi säga, de här bolagen gör det och åstadkomma något väldigt intressant. Precis, de bolagen som jobbar med den typen av områden som vi pratar om, molekyler, allt sånt, och som då satsar stort på AI, de bolagen hade jag tyckt var jätteintressanta. De bolagen som jobbar med molekyler som inte satsar på AI, då hade jag... Ja. Och jag vet inte hur de här bolagen ligger till, men det låter ju som någonting som vi borde undersöka och återkomma till. Min systerson Noah, han pluggar på ett amerikanskt universitet just nu. Han messade mig en bild häromdagen som vi nog kan få upp på vår skärm som handlar om You can't shut GPT an encounter with God. Fint. Ja, det kanske blir en nyandlighet. Jag menar, Gabbe, du var ju lite inne på att man kan ha liksom någon sekt
Jag tror absolut att det här kommer skapa, det skapar ju existentiella frågor, det skapar ju en gudomlig entitet som vi inte är vana vid, som vi kanske ska lita på när vi bestämmer hur vi ska leva våra liv. Det ligger väl väldigt nära att man får både motrörelser och konstiga abrovinker på AI. Och det är en jättetydlig trend. Min dotter är 14 som ska konfirmeras. Det var jättesvårt att få plats på konfirmationsläger. För unga idag har ju också ett behov av, när allting är så ostabilt och rörigt och oroligt. Så att vill man söka sig till vissa. Och det är väl ett tecken på att vi drar oss åt det hållet. Intressant. Så det här kanske absolut... Va? Det är en trend. Ja, kanske. Men jag undrar om det stämmer. Jag undrar om det inte kommer också liksom tvinnas ihop. Att man kommer att söka efter Gud och spiritualitet med hjälp av digital vägledning på något sätt. Jag är inte säker på att de är uteslutande. För några år sedan så var jag med och skrev en bok och det var Alexander Bard också. Hans kapitel hade rubriken Är internet Gud eller är Gud internet? Ja. Det fick han ihop 100 sidor om på två dagar. Det är en jätteintressant fråga. Jag ska inte säga banalt, men jag tycker om i boken att det finns trevliga exempel från intressanta personer och tilldragelse. Banalt var att jag reagerade på att Jim Dator heter Dator i efternamn. Ja, det jag tyckte det var jätteroligt också. Jim Dator är en av de mest framstående framtidsforskarna som har hållit på med framtidsstudier sedan 60-talet. Och han heter då Jim Dator, vilket är otroligt. Men han är underbar. Och han menar att när vi tänker på framtiden så måste vi se den som orimlig. För vi underskattar alltid förändring. Vi tror att det kommer bli ungefär som idag, men lite annorlunda. Men med de teknologierna vi har idag så blir det ju ännu mer sant. Att jag tror att framtiden, det vill säga 10-20 år, kommer nog vara otroligt annorlunda mot vad det är idag. Och när vi då gör våra blickar mot framtiden och tar fram olika scenarier så ska vi våga också tänka de här lite orimliga tankarna. För då blir det också lättare att skapa förändring om vi utgår ifrån att saker kommer. Ser väldigt annorlunda ut. Påminner om att i Isaac Asimovs stiftelseböcker så är ju religiositeten och teknologin väldigt liksom tätt sammanvävt. Apropå fantasier om framtiden, du nämner ju Ada Lovelace också. Men jag lovade att jag skulle återkomma till nummer 37 som också fyller en viktig funktion i din bok. Du kan väl berätta om drag 37? Ja, det finns då ett strategispel som heter Go eller Go som är asiatiskt i grunden och som är betydligt mer komplext än schack och som vi i väst inte har så bra koll på. Men det är ett liksom, stort bräde med svartvita... Det verkar jättekomplicerat. Otroligt komplicerat. Och det här har ansetts vara då det yttersta tecken på intelligens, bland annat i Kina. Och det har också ansetts vara omöjligt för AI att vinna över människan. För att schack besegrade AI för ganska länge sedan. Men 2016 så vann AlphaGo över världsmästaren i Go. Och det här följde jag då som tekniknörd och insåg att det här var något stort. Och det anses vara en av de brytpunkterna där AI inte bara lärde sig tänka som oss utan lärde sig tänka på ett helt annat sätt. Så maskinerna tränade spelare mot sig själv och lärde sig då att vinna det här spelet på helt andra sätt. Så att det här välkända drag nummer 37, det är när AI som då DeepMind utvecklade, det är det 37:e draget där den lägger stenen på en plats där alla kommentatorer och människor blev förvånade. Vad är det här för någonting? Nu måste den ha begått ett misstag. Men så visade det sig att det här draget var egentligen ett genidrag. Så tekniken där någonstans förstod nördvärlden att okej, nu har den verkliga intelligensen klivit in. Och det var också en väckarklocka för Kina som efter det har satsat stora summor på att bli världsledande inom AI. Så att vi missade lite grann det. Men det var en brytpunkt. Sen efter 2016 så har det gått enormt snabb takt där vi ser då att AI gör massa olika saker. Och en kusin eller syster till AlphaGo, AlphaFold, som fick Nobelpris nu för några år sedan. Som med samma logik har analyserat proteinvärden och då förstått det är så här proteiner väcker sig och då gav oss resterande proteiner och serverade mänskligheten 200 miljoner proteiner som många forskare länge hade liksom kämpat med. Så att AI hittar ju samband som vi människor inte ser och kan därmed göra förutsägelser och innovera nya material, nya proteiner som bryter ner plast i haven, nya proteiner som hjälper oss att lösa hälsoutmaningar och sådär. Så att någonting har ju hänt och
om då 2016 så var det här väldigt få som satt på den här kraften, men nu finns den öppen för väldigt många fler. Så nu är det många forskare som använder AI för att då generera upptäckter. Och så blir nästa steg att testa det och skala upp det och skapa nya lösningar. Fascinerande. Väldigt fascinerande. Drag 37, Pingvin 37, Ja. Henrik Mitterman, Gabriel Mellqvist och Judith Wolst. Och Judith Wolst kan man följa i podcasten Cow on the Ice. Ja, Och ni kan också prenumerera på hennes nästan veckobrev. numera när boken är klar så är väl tanken att det ska bli ett veckobrev. Okej. Det har Det varit lite är- dålig. Det heter Plötsligt i framtiden. Snyggt. Och dessutom skriver hon krönikor i Finansmagasinet, ett magasin nära oss. Tack så mycket Judith för att du var här och gästade oss. Ni är så underbara. Jättespännande. Tack snälla. Tack. Detsamma. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.